sträck dig och följ med mig. Blippi! Hej! Det är jag, Blippi! Och jag leker med den här dinosaurieleksaken. Åh, oh, jag älskar verkligen dinosaurier. Gillar du dinosaurier? De är så coola! Ja, och det är så häftigt att allihopa ser så fullständigt olika ut. Wow! Ja, en gång gick de omkring på vår planet. Vet du hur vi vet det? Jo, för att folk har hittat fossil. Ja, fossil av dinosaurier! Visst är det coolt? Fossil är rester av växter och djur och dinosaurier från väldigt långt tillbaka i tiden. Ja, jag älskar dinosaurier. Och du och jag ska lära oss om dinosaurier och vi kanske hittar några fossil i det här avsnittet. Wow, kolla in! Ja, jag har en hink full med sand. Ja, jag hittade all den här sanden utanför. Jag tycker vi ska ta några av våra verktyg och se vad som finns i sanden. Så kanske vi kan hitta ett fossil. Okej, okay, de verktyg vi har är ett förstoringsglas. Wow! Wow! Det hjälper oss att se små saker uppförstorat. Åh, ett litet minispett, ja. Ett spett och en minispade så vi kan skotta upp lite av sanden. Oh, och här, kolla in den. Wow, det är en pensel. Ja, så att vi kan borsta sand försiktigt. Det vore ju tråkigt om vi råkade förstöra fossilen. Okej, okay, får se. Vad har vi här? Ja, en massa sand. Så jag tror att vi tar vår spade, vårt lilla spett och så rör vi om lite. Okej. Okay. Ja, vi ska luckra upp den. Perfekt. Ja, yeah. Nu börjar vi få den lös och fin. Åh, oh. Ja. Jag tror att jag ser något här. Oh, ser du? Åh, oh, wow. Jag tror att vi har hittat ett fossil. Visst. Och det är grått. Ha, intressant. Oh. Titta. Ja. Arkeologer älskar att göra det här. Ja, det är de som gräver upp en massa fossiler. Du kanske kommer att bli en arkeolog en dag. Wow! Kolla in! Vi har hittat alla de här fossilen. Och titta, här! Ja, här är en till. Wow! Vi borstar av den. Wow! Kolla in! Ja! Det ser ut som små tänder. Kanske från en underkäke. Wow! Ha, det är verkligen cool. Okej, okay, då tömmer jag den här. Måste hålla ordning och vara organiserad. Okej, okay, dags att inspektera några av de här fossilen. Wow! Den här är så cool. Det här kan till och med vara en insektsfossil eller något. Jag är osäker. Det kanske är någon sorts... Nej, dinosaurie. Det här skulle kunna vara en del av en dinosaurie. Men jag vet inte. Men jag vet vad det här är. Wow! Det här är helt klart ett fossil av... Det ser ut som en bröstkorg. Ser du den? Ja! Det är en bröstkorg från en riktigt liten dinosaurie. Ja! Och om det här är bröstkorgen så kan hela dinosaurien bara ha varit så här stor. Wow! Hallå! Hej! Okej, okay. Vad har vi mer här då? Wow! Wow! Intressant! Det här ser ut lite som en sten. Ja, vem vet? Wow! Titta här! Det här ser ut som någon sorts undervattensdinosaurie. Ja. Den här är len och blank. Den påminner lite om en snäcka av något slag. Jag vet inte. Wow, det här har varit så roligt att gräva efter fossil. Ja. Oh, och nästa gång du går ut och hittar lite jord. Ja, och om du har rätt verktyg kanske du kan gräva. Och kanske att du hittar ett fossil. Wow, vad häftigt!
Wow! Wow! Jag älskar verkligen att gräva och borsta efter fossil. Ja, jag älskar dinosaurier. Gillar du dinosaurier? Ja, de är så coola. Wow, kolla in alla dinosaurier här. Wow! Och kolla in. Vet du vad det här är för dinosaurier? Ja, det här ser ut som en T-rex. Ja, Tyrannosaurus rex. Wow, vilken läskig dinosaurie. Ja, den här dinosaurien åt kött. Ja, andra dinosaurier. Ja, det kallas faktiskt för köttätare. Just det. Och om man är köttätare, äter man kött. Ja, och en T-rex är definitivt en köttätare. För den har riktigt vassa, stora tänder. Oh, kolla in den här. Det här är en brontosaurus. Wow! Vilken söt dinosaurie. Kolla på den långa nacken. Wow! Den här långa nacken är jättebra om man vill nå ända upp till trädkronorna. Och äta en massa löv. Ja, brontosaurusen är en växtätare. Just det. Om man är ett djur som bara äter växter, då är man en växtätare. Ja, som en brontosaurus. T-rex, köttätare. Brontosaurus, växtätare. Wow! Vet du vad? Jag tycker vi ska lyssna på dinosauriesången. För länge sedan, här på vår jord, innan vi människor fanns till, en annan typ av varelse härskade då. Och det här är en sång för dem. Dinosaurier, dinosaurier, jag älskar dinosaurier. Dinosaurier, dinosaurier, förhistoriska varelser. Stegosaurusar var större än elefanter, men deras hjärna var liten som en jordnöt. Triceratopser hade tre horn på huvudet, bra att ha när man ska försvara sig. Brachiosaurusar hade lång hals och på den satt ett huvud så smått. Pterodactylus flög runt högt i skyn med vingar av gigantiska mått. Och om den stod upprätt på marken skulle den vara lång som en giraff. Dinosaurier, dinosaurier, jag älskar dinosaurier. Ioraptorn var smart och snabb, och den jagade som vargar i flock. Elasmosaurusen var havets kung, gled fram i oceanernas djup. Ankylosaurus hade svans som en slägga och en kropp som en pansarvagn. Spinosaurus hade ett segel på ryggen och den påminner lite om en krokodil. Oh! Och en Tyrannosaurus rex, dinosauriernas kung. På stora bakben drog den omkring och röt med sin urtidsröst. Den var stor och vild och åt bara kött, det läskigaste djur som någonsin fötts. Men mina småttiga armar, de liksom bara hänger och dinglar där under min kropp. Dinosaurier, dinosaurier, jag älskar dinosaurier. Dinosaurier, dinosaurier, förhistoriska varelser. Wow! Visst var den där dinosauriesången häftig?
Jag älskar dinosaurier. Och jag älskar att dansa. Fick inte den där sången dig och vilja dansa? Ja, jag har en idé. Vad säger som att du och jag väljer en dinosaurie och dansar som den? Woohoo! Okej, vilken dinosaurie då? Ja! Vad sägs om en T-Rex? Ja, okej. Jag ska visa dig hur man dansar som en T-Rex. Först så måste du hålla ut händerna så här. Och de har inte särskilt långa armar. Så du låtsas bara att du har klor. Wow! Och sen ryter du ordentligt. Okej, på med musiken! Dinosaurier, dinosaurier. Jag älskar dinosaurier. Dinosaurier, dinosaurier. Förhistoriska varelser. Wow, det där var verkligen kul. Och dansa som en dinosaurie med dig. Och lära sig om dinosaurier med dig i det här avsnittet. Men nu är det slut på den här videon. Men om du vill se fler videos från mig så behöver du bara söka på mitt namn. Ska vi bokstavera mitt namn? B-L-I P-P-I Blippi. Snyggt jobbat. Okej, vi ses igen. Hej då. Lära sig, så häng med och följ med mig, Blippi! Wow! Hej, det är jag, Blippi! Och kolla vad jag är! Wow, idag är jag på iFlys vindtunnel i Seattle, Washington. Det här blir så coolt! Ja, vindtunnel! Ja, det är lite som när man hoppar från ett flygplan. Wow, vad läskigt! Och sen fäller man ut en fallskärm och dalar ner till marken. Men idag ska vi göra det inomhus. Ja, de har jättefläktar som blåser luften så här uppåt. Och sen hänger man här och liksom flyger. Ska bli så kul. Häng med! Hej! Välkommen till iFly, Blippi! Tack för att jag fick komma! Gå bara upp för trappan till flygdäck. Vi väntar på att du ska flyga. Okej, nu kör vi. Häng med. Flygdäck. Åskådarplats. Åh, flygdäck måste vara här uppe. Åh, vad kul det ska bli. Wow. Här är det. Wow. Det här är flygdäck. Ja, här kan man stå och titta. Och det här är vindtunneln. Det ska bli så kul. Wow, kolla. Inuti vindtunneln ser ut att finnas en massa färgglada bollar och en del leksaker. Du, jag har en idé. Vi kan väl starta vindtunneln och se vilka föremål som flyger upp i luften först. Häng med. Wow, vänta lite. Vi behöver ha på oss lite säkerhetsutrustning. Åh, här borta. Här har vi gula skåp. Åh! Ja, det är det här. Okej, här har vi skyddsglasögon. Åh, de är helt genomskinliga. De skyddar våra ögon. Perfekt. Sen har vi några öronproppar. Vi stoppar dem i öronen. Perfekt. Rulla den. Och så tar vi det andra örat. Och nu är båda pluggade. Så, nu kan vi gå in och se vilka föremål som flyger. Kolla här! Här har jag min balja. Och så ska vi se vilka föremål som börjar flyga först. Ser ut som att vi har ett par vanliga innebandybollar. En blå och en rosa. Oh. Här har vi en gummianka. Hej. Och en gummikyckling. Okej. Och kolla här borta. Wow. En stor basketboll. Wow. Okej. Nu sätter vi på den här
och få se vilka föremål som flyger. Wow. Hör du? Wow. Bollarna börjar röra på sig. Wow. Okej, vi måste samla ihop bollarna. Jag har en idé. Vi prövar att hälla ut vatten för att se om det svävar i luften. Beredd? Wow! Ser du? Det svävar fritt i luften. Wow! Vi ses vattendropparna! De flyger jättehögt upp i luften. Vi tar lite mer. Wow! Lite till. Sen har jag en hemlig leksak. Wow! Woohoo! Wow! Jag får dem på mig. Ah, jag blir blöt. Okej, kolla här. Okej, nu har jag den här riktigt coola vattenkanonen här borta. Och nu suger vi upp det här. Okej, nu är den full med vatten. Är du beredd? Wow! I vanliga fall när man sprutar med den här så sprutar den riktigt långt. Men nu... Det där var mycket vatten. Det var så kul att leka med alla de där leksakerna och se hur vatten beter sig när luften strömmar uppåt jättefort. Men syftet med det här stället är inte att leka med leksaker. Det är att använda våra kroppar och själva flyga i luften. Så, nu ska vi lära oss hur man gör det i klassrummet. Wow! Okej, okay, vad ska vi göra? Hej Blippi! Vi ska titta på en video lite snabbt som lär dig allt du behöver veta. Och sen ska vi flyga. Häftigt! Okej, okay, vi ska visst kolla på en video. Wow, vilken cool video! Okej, Blippi, nu vet du hur man flyger, eller hur? Ja, det okay. Gör jag. Några frågor bara. Okej. Okay. Vad betyder det här? Rätta ut benen. Precis, det här då? Böj på benen. Och det där, att ja, man ska slappna av lite. Precis, och regel nummer ett. Upp med hakan. Ja visst, låt som du är redo att flyga. Nu går vi och sätter på dig all din utrustning. Okej. Din hjälm, dina skyddsglasögon, din flygdräkt. Okej, okay. Nu ska jag ta på mig all säkerhetsutrustning. Och sen... kan vi flyga? Okej, okay. Verkar som att vi har mycket att sätta på oss. Jag har visst en flygdräkt, en hjälm, ett par skyddsglasögon och ett par öronproppar. Okej, okay. 3, 2, 1. Wow, kolla här! Yeah, så nu ser jag ut. Woo! Jag är redo att... flyga! Nu går vi till vindtunneln. Nu är det dags hörni, det är nu vi ska flyga riktigt högt.
Okej, nu låter vi experten göra det. Häng med! Det här kommer bli så häftigt. Åh, oh, kolla maskinen! Wow, vad stor den är! Okej, nu börjar han. Han flög upp och sen ner och sen runt, runt och svajade. Skojade bara, han svajade inte. Han höll sig lugn och sansad. Ja, det var så coolt. Jag hade så kul. Och när jag flög var det massor av luft som tryckte mot min bröstkorg och min kropp. Och när jag gjorde mig mindre åkte jag ner. Men sen när jag gjorde mig större flög jag upp. Ja, för då blev det mer kontaktyta. Wow, det där var så kul. Jag längtar tills jag får göra det igen. Wow. Blippi, du var så duktig. Oh. Här har du ett flygcertifikat och du får gärna komma tillbaka och lära dig fler tricks. Ett flygcertifikat? Oh. Det var grymt. Tack så jättemycket. Wow, jag har precis fått ett flygcertifikat för att jag avklarat en flygning på iFly. Yeah! Det har varit så kul här på iFly's vindtunnel i Seattle, Washington. Det var så coolt när luften pressade mig från botten så jag fick känna hur det känns att flyga. Det här var så kul. Men det här är slutet på den här videon. Men om du vill se fler av mina videos behöver du bara söka på mitt namn. Vill du stava det med mig? Beredd? B-L-I-P-P-I! Blippi! Bra jobbat! Okej! Okay. Vi ses igen! Hej då! Blippi! Full fart, skepp och hoj! Lärandet blir skoj! Blippi! Blippi! Så mycket att lära sig! Så häng med och följ med mig! Blippi! Så mycket att lära sig! Så häng med och följ med mig! Hej, det är jag, Blippi. Och idag är jag i Woodlands djurpark i Seattle, Washington. Det ska bli så kul att få lära sig om pingviner. Wow! Kolla in de här djuren. Ja, det här är pingviner. Det är faktiskt Humboldt-pingviner. Ja, de är så söta. Hallå! De här pingvinerna härstammar ifrån Peru i norra Chile. Men det låter ju inte som något kallt ställe. De länderna är ju faktiskt väldigt varma. Så de här pingvinerna lever i princip i öknen. Pingvinen. Den här pingvinen gillar mina hängslen. Ah, det kittlas. Hej. Åh,
Den här pingvinen är så mjuk. Eftersom pingviner är fåglar har de en massa fjädrar. Fjädrarna är väldigt små och sitter tätt över hela kroppen. Hej sötnos. Och ser du vingarna? Ja, vingarna är faktiskt mer som fenor. Och med dem kan pingvinerna simma supersnabbt i vattnet. Pingviner kan faktiskt inte flyga med sina vingar. Men det är okej, för de är jättebra på att simma. Wow, kolla! Ser du att den här pingvinen inte har ränder? Den har bara små svarta prickar. Hej, hej! Men den som står bakom den, jag har de svarta ränderna. Det är en vuxen. Den längst fram är ett barn. Och den bakom är en vuxen. Wow, hej! Men de är nästan lika stora. Hur mår du? Har du en fin dag? För det har i alla fall jag. Wow, ser du de här pingvinerna? Ja, de ser ut som söta husdjur, eller hur? Ja, men det är de faktiskt inte. Pingviner är inte bra att ha som husdjur. Men de är snälla. De bor här på djurparken så att vi kan ta hand om dem. Och lära oss om dem. Och ju mer vi lär oss om de här söta Humboldt-pingvinerna, desto bättre kan vi värna om deras kusiner runt om i världen. Wow, pingviner! Ja, vi är bakom kulisserna på akvariet. Och vi ska få träffa fler pingviner. Häng med! Okej. Nu går vi sakta och försiktigt och vi håller oss jättetysta också. Åh, hej! Hej! Vad heter du? Jag heter Hutch. Åh, säg hej till Hutch! Hej, vad gör du här? Jag arbetar med pingvinerna och reptilerna. Oh, pingvinerna och reptilerna. Ser du pingvinerna där borta? Åh! Hallå! Är det här de enda två pingvinerna du har här? Nej, vi har fler kompisar som kommer. Vill du ta en leksak? Vi ska faktiskt leka med dem nu. Visst! Då tar vi en leksak och så träffar vi lite fler pingviner. Kolla där borta! De gillar verkligen rörelser med leksakerna. Här har vi Violet och hon har redan kommit för att hälsa. Det ser ut som att hon gillar min skugga, va? Det händer ibland. Pingviner gillar verkligen färger med kontrast. De har också bra färgseende. De har tappar och stavar i sina ögon, precis som vi har. Okej. Det är lite som... Fast de är fåglar så beter de sig lite som kissekatter, va? Kanske lite grann. De gillar att leka med en massa olika typer av leksaker. Och, precis som kissekatter, berättar de när de vill bli klappade. Okej. Intressant. Det här är rätt coolt. Du, titta lite närmare. Åh, hej då! Pingvinerna är så tramsiga. Var kommer de här pingvinerna ifrån? De här pingvinerna kommer från Sydafrika. Och vi har 32 stycken här på akvariet. Wow, 32 pingviner här. Och de kommer från Sydafrika, eller? Just. Inte Antarktis. Nej, inte Antarktis. De är faktiskt en av många pingvinarter som föredrar varmt klimat. Ah, okej. Det var coolt och intressant. Varmt klimat och pingviner. Man lär sig något nytt varje dag. Okej, vi sätter oss här borta. Och sen kommer Hutch och tar med en pingvin hit. Åh, det är så spännande. Jag ska få klappa en pingvin. Åh, hallå. Okej, jag kommer att klappa pingvinen med två fingrar försiktigt på ryggen. Hej, är du beredd? Så där ja. Okej. Åh. Det kändes så mjukt. Visste du att pingviner har 70 fjädrar på varje kvadrattum? De är väldigt små och sitter väldigt tätt. Får jag klappa den igen, Hutch? Ja, det får du. Okej.
Känns det här bra? Gillar du det här? Hon gör sig till för dig. Oh. Vad betyder det när hon skakar på huvudet? Det betyder att hon är jätteglad och att du kanske är hennes nya pojkvän. Oh. Oh. Hoppas hon inte vill pussas. Hej hörni, vi ska precis mata pingvinerna idag. Vi har lite av deras favoritfisk. Den här fisken heter nors och kallas också för silversida. För de har den här silverranden på sidan. Och ja, sill, typ som anchovis eller sardiner. Sånt som de äter i det fria. Hej, är ni redo för lite mat? Är ni hungriga? Nu ska jag försöka mata pingvinerna. Okej. Okay. Wow. Kolla in fisken. Om jag vore en pingvin skulle jag verkligen äta det här. Okej. Okay. Varsågod. Varsågod pingvinen. Här är en till. Hej. Varsågod. Den där måste ha varit väldigt hungrig. Okej. Okay. Varsågod. Okej, de här fiskarna är mycket mindre. Varsågod. Ja, oh, perfekt. Vill du ha en till? Här har du en till. Okej. Okay. Ursäkta mig, pingviner. Varsågod. Oh. Varsågod. Oh, du var hungrig. Ja. Fisk är bra och hälsosam mat för de här pingvinerna. Okej. Okay. Ja, precis som att vi äter frukter och grönsaker, så älskar de fisk. Och du då? Du har inte fått någon? Åh, oh. Wow. Det är så många pingviner som vill ha mat. Varsågod. Oh. Wow. Okej, okay. Varsågod. Den här pingvinen är riktigt hungrig. De har fått så många fiskar. Åh, oh, varsågod. Oh. Okej, okay, pingviner. Beredda nu. Pingvinerna simmar! Wow! Den där pingvinen är så söt! Ja, det har varit så kul att lära sig om pingviner med dig. Men det här är slutet på den här videon. Om du vill se flera av mina videos behöver du bara söka på mitt namn. Vill du stava det med mig? B-L-I-P-P-I. Blippi! Bra jobbat! Okej? Okay? Vi ses igen! Som står bakom mig. Åh, ett blått och gult flygplan! Ja!
Såg du att jag lekte att jag var ett flygplan? Woohoo! Jag älskar verkligen flygplan. Men du, idag är jag på flygmuseet i Seattle, Washington. Och idag ska du och jag lära oss om flygplan! Ja, nu kör vi! Hallå! Välkommen till Blippi Airlines. Vart bär av idag? Wow, det låter som ett toppenresemål. Är det arbete eller nöje? Underbart! Okej, får se. Du är incheckad och klar. Har du någon väska? Okej, perfekt. Tack! Okej, vi ställer väskan på vågen. Okej, den verkar inte väga för mycket. Så, jag ställer den på rullbandet. Okej, ha en trevlig flygtur. Vänta lite, det där låter ju jättekul. Är det okej om jag följer med? Perfekt, okej. Sådär, nu har jag också en biljett. Okej, nu kommer jag runt. Det ska bli så kul att åka ihop. Du, vi måste gå igenom säkerhetskontrollen. Okej. Hörde du det där? Det betyder att jag måste ha något på mig som jag inte borde ha. Jag vet vad det är. Det är min mobiltelefon. Okej, jag lägger den här. Kom igen! Okej. Då kör vi. Perfekt. Kom nu. Wow! Kolla in flygplanet! Wow, kolla flygplanskroppen, kabinen och kolla stjärten där uppe. Wow, det ska bli så kul att flyga. Okej, jag lägger in väska här. Så där är väskan. Wow, kolla här. Ja, en tankbil. Wow, kolla. Bränsle. Okej, nu tar vi slangen och ser till att flygplanet har en massa bränsle. Så där, nu kopplar vi in den. Ja, perfekt. Det är fullt. Okej. Sådär, ja. Okej. Nu när flygplanet har en massa bränsle, kan vi spänna fast oss? Okej. Först sätter vi på säkerhetsbältet. Sådär, ja. Okej. Nu lyssnar vi på flyginstruktionerna. Tack för att ni valt Blippi Airlines. Håll gångarna fria och se till att hitta er närmaste nödutgång. Spänn fast säkerhetsbältena och dra åt det ordentligt. Ifall ni skulle behöva syrgasmasker kommer de att falla ner ovanifrån. Okej, nu när säkerhetsgenomgången är klar och passagerarna är på plats så är det nog dags för mig att flyga flygplanet. Wow, kolla! Wow, så många coola mätare och instrument! Wow! Okej, nu kör vi! Wow! Kolla! Ser du det där flygplanet? Det är så stort! Jag är mycket mindre än det här flygplanet. Och ser du vad det här är? Ja! Det här kallas vingar. De flesta flygplanen har två vingar som går ut från sidorna, men inte alla. Vissa har fler. Wow! Och kolla här! Ser du liksom stommen på flygplanet? Den kallas flygplanskropp. Wow! Det här flygplanet används faktiskt för att ha folk ombord och förflytta dem från en plats till en annan plats. Precis som med en bil, eller en båt, eller en cykel. Fast mycket snabbare. Men du, kommer du ihåg att jag sa att flygplanet var så stort? Här, följ med mig, så har jag ett annat flygplan jag vill visa dig. Och det är inte så stort. Wow, kommer du ihåg att jag sa att det andra planet var jättestort? Kolla in det här. Wow, det här planet är litet. Ja, det är i alla fall mindre än det där planet. Men det finns säkert ännu mindre plan än det där. Men du, vilka färger kan du se på det? Ja, röd, vit och blå. Vad är det där för form? Ja, det ser ut som en stjärna. Wow, det här planet ser ut som att det kan flyga jättefort. Wow!
Den här motorn hör faktiskt till ett flygplan. Ja, men den har inget hölje runt sig. Wow, vad stor den är. Kolla vad stor den är jämfört med mig. Och ser du allt där inne? Det är så mycket slangar och rör och... Oj, jösses. Så luften kommer in här och trycks ihop, tänds på och sen... Boom! Wow, vilka stora däck! Och vi har faktiskt två däck där. Vi är nu i framändan av planet. Nu går vi till bakändan av planet och ser hur många däck det finns där bak. Wow, ser du dem? Wow, det är så många fler däck här bak. Wow, det här planet måste vara jättetungt. Ja, det är säkert därför det har så många däck. Wow, och kolla hur stor den här vingen är. Om det skulle regna skulle jag inte bli blöt alls. Wow, kolla det här planet. Det ser ut att gå jättefort. Du, vilken färg är det på planet? Ja, helt rätt. Det är blått och lite gul också. Bra jobbat. Wow, kolla hur stort det där planet är. Wow, ser du vilka färger det har? Ja, vit, röd och grå. Nu letar vi efter fler färger. Wow, kolla det här planet. Ser du något annorlunda med det? Ja, det sitter två vingar här. Och det sitter två vingar på andra sidan. Så det har två vingpar. Riktigt coolt. Men du, vi ska ju lära oss vilken färg det har. Ha, vilken färg har flygplanet? Ja, helt rätt! Du sa grönt! Bra jobbat! Alla människor ser ut som myror så här högt uppifrån. I vårt flygplan håller vingarna oss här högt uppe bland moln. Så hör hur motorn surrar, titta ut på vingarna. Vi flyger i det blå så högt som vi kan nå. Vi susar rakt genom ett moln. Vi flyger i det blå, går knappt ens att förstå hur vårt flygplan flyger så. Nu flyger vi på. Oh yeah, yeah. Nu flyger vi på. Oh yeah, yeah. Tar vi pass så din flygbil. Nu ska vi på äventyr. På med bältet, se när planet lyfter. Så tjusigt att man blir yr. Så hör hur motorn surrar, titta ut på vingarna. Vi flyger i det blå, så högt som vi kan nå. Vi susar rakt genom ett moln. Vi flyger i det blå, går knappt ens att förstå hur vårt flygplan flyger så. Nu flyger vi på. Oh yeah, yeah. Nu flyger vi på. Oh yeah, yeah. Nu flyger vi på. Så kul att lära sig om flygplan med dig idag på flygmuseet i Seattle, Washington. Gillar du flygplan? Ja, det gör jag också. Det är så coolt att de kan flyga upp i luften. Och att det finns små flygplan och stora flygplan. Wow! Men
det här är slutet av den här videon. Men om du vill se mer av mina videos behöver du bara söka på mitt namn. Vill du stava det med mig? B-L-I-P-P-I. Blippi! Bra jobbat! Okej, vi ses igen! Hej då! Hej! Det är jag, Blippi! Kolla in det här! Det är min metalldetektor. Den används för att hitta metall under marken som vi inte kan se med ögonen. Ja, fast jag har inte hittat någonting än. Åh, hörde du? Vi måste ha hittat någonting! Wow! Kolla in! Det är en nyckel! Wow! Det här är en riktigt stor nyckel. Åh, jag undrar vems den är. Du, det ser faktiskt ut som att den skulle kunna komma från Kids Jewelry Heist i South Pasadena i Kalifornien. Vad sägs om att hälsa på oss dem? Det här kommer bli kul! Åh, nu är vi här. Jag älskar det här stället. Nu går vi in så du får se hur det ser ut. Kom igen! Det här stället är så schysst! Oh, titta här! Det här är en diamantförstorare. Wow! Kolla in den här jättediamanten! Den skickar ner ljusstrålar och sen så ser man saker på riktigt nära håll. Som den här stenen. Wow! Eller som de här guldmynten. Eller som de här halsbanden. Eller armbanden. Det här stället är så coolt! Oh, titta här! Det här är en stor bok om piratskepp. Wow! Har du varit på ett piratskepp någon gång? Jag älskar piratskepp. Wow! Åh, titta! En människa! Ohoj där, skepparen! Välkommen till Kid Jewelry's Heist. Hej, vem är du? Jag är Kelly the Kid. Ooh, Kelly the Kid! Det är ett coolt namn. Och jag tror det är dags för dig att ge dig ut på skattjakt. Åh, en skattjakt! Jag älskar skattjakter! Älskar du skattjakter? Ja! Din första hemliga ledtråd. En hemlig ledtråd. Det står skattletartråd till Blippi med besättning. Besättning, det är du. Okej, vi läser den. Läs det här noga för din egen skull. Leta efter min första hemliga ledtråd under ett skepp av guld. Wow! Vänta lite! Jag vet vad det kan vara! Vänta! Innan du går måste du klä dig rätt, Blippi. Klä mig rätt? Nya kläder! Ja! Och lycka till! Okej, okay, tack! Det här kommer bli så kul! Först så måste vi klä oss rätt. Japp, yep, vi måste ha på oss en pirathatt. Och pirater älskar skatter. Och sen måste vi ta på oss den här piratjackan. Visst blir jag fin? Och ingen pirat utan ett piratsvärd. Okej, nu kör vi. Dags att gå på upptäcksfärd. Wow! Hej där! Oh, wow! Det här stället är så fantastiskt. Det är helt magiskt. Okej, häng med hit upp. Wow. Kolla in. Ooh. Wow. Det är verkligen färgglatt här borta. Och det stod att skeppet var guldfärgat. Ja, ett skepp av guld. Hittar du något? Ja, där borta. Bra jobbat, kom! Wow! Ser ut som att vi har hittat en ledtråd till under det här piratskeppet av guld. Snyggt jobbat! Spännande, eller hur? Får se vad det står. Okej. Det står... Min rosa färgade vän, han gör det igen. Avslöjar alla mina hemligheter. Men kan du hitta honom? Jag tror jag vet vad det är. En rosafärgad vän. Ja, det är antagligen en fågel. Så har färgen rosa. Okej, kom igen!
Okej, vi ska hitta en rosa fågel. Ser du någon? Kommer fågeln! Kommer fågeln! Nej, jag ser inga rosa fåglar. Och se, kanske här borta. Jag älskar att leta ledtrådar. Få se här. Där är den! Ser du den rosa fågeln? Hej fågeln! Hallå! Det är jag, Blippi! Hur står det till idag? Vill du leka fågel med mig? Go! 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 Okej, ledtråden måste vara här någonstans. Där är den! Där uppe! Wow! En guldkedja! Och en ledtråd till! Bra jobbat! Okej, få se vad det står. Ska du ner under vatten så behöver du mig. Att hjälpa dykare andas när de simmar är min grej. Okej, vi ska leta efter något som hjälper folk att andas under vatten. Vad kan det vara? Jag vet inte. Okej, vi tar vårt byte och fortsätter utforska. titta här! Wow, det här bordet är så coolt! Och här är en spegel. Kolla in! Hej! Jag ser dig! Ser du mig? Hej! Ja, så fånigt. Okej, det här bordet är gjort av tidningar. Och här har vi det här trästycket. Det hjälper mig inte att andas under vatten. Men det är väldigt fint. Jag undrar vad man använder det till. Några vackra lampor. En ringklocka. Lyssna! Hörde du? Okej. Vi letar ledtrådar, inte klockor. Titta här! Hallå! Hej! Det är en groda! Ser du grodan? Så fånig är den. Vill du leka groda med mig? Quack! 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 Fåniga groda. De kan faktiskt vara under vatten väldigt lång tid. Men jag tror inte att de hjälper människor att andas under vatten. Titta här! Det här kallas för farfarsklocka. Den är så stor. Titta! En fågel till! Hej kråkan! Eller är det en korp? Jag vet inte, men det är en väldigt fin fågel. Väldigt mycket fåglar här. Men jag tror inte att klockan hjälper oss. Klockor hjälper oss att hålla tiden, inte andas under vatten. Så färgglatt. Glaspärlor. Titta här. Wow. Stora glaspärlor. Ta 4 stora glaspärlor. Det kan vi väl göra, eller hur? Visst. Medan vi letar efter ledtrådar så kan vi plocka pärlor. Titta här. En blå pärla. Få se. En blå pärla till. Nu har jag 2 blåa pärlor. Okej, få se. Wow, det finns så många pärlor här och de är så färgglada. Som den här röda pärlan. Vi lägger den där. Så vi hade 2. Och nu har vi tagit en till, så det blir 3 pärlor. Och vi vill ha en till. Vad säger som den här? Vår 4:e pärla. Och det här är också en röd pärla. Så nu har vi 4 stora pärlor. Ja, 4 stora pärlor. Okej, vi tittar vidare. Wow. Fler pärlor. Wow, de här är så små. Vad står det på den här skylten? Ta 10 små pärlor. Okej.
Det blir ju rätt enkelt. Vi väljer 10 små pärlor. Redo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sista. 10! 10 små pärlor. Wow, de är så färgglada. Åh, jag älskar de här pärlorna. Det här var verkligen kul. Ser du samma sak som jag? Se på den! Det här är en dykarhjälm. Ja, dykare har på sig dykarhjälm när de är nere under vatten för att kunna andas. Ja, det är vår ledtråd. Åh, titta! En ledtråd till! Det är så spännande! Okej, vi läser den tillsammans. 8 långa ben har en bläckfisk för visst. Och om du hittar den som gyllene är min skatt så din till sist. Okej, jag vet vad det betyder. Vi måste hitta en gyllene bläckfisk. Ja, det lär bli rätt enkelt. Vi behöver bara fortsätta utforska och hitta den gyllene bläckfisken. Och mer skatter. Wow, titta här. Åh, den här är det en krabba i. Wow, kolla på den. En sån liten krabba. Och titta på den här. Den här är det en skalbagge i. Wow, det var en riktigt vacker skalbagge. Coolt gjort. Okej, ja, då letar vi vidare efter den gyllene bläckfisken. Wow. Får se. Ser du den någonstans? Ja, där är den! Det är en gyllene bläckfisktentakel. Wow. Titta på den. Den är så snygg. Men, var är nästa ledtråd? Wow! Se på den! Det är en skattkista! Ja! Vi klarade det! Vi hittade den gömda skatten! Den är låst! Hur ska vi öppna den? Vänta lite! Kommer du ihåg när vi var ute i parken? Och använde metalldetektorn för att hitta den där nyckeln. Aj, just det. Den har vi här. Vi kanske kan använda nyckeln för att öppna skattkistan. Nu kör vi. Blippi. Och nu till det bästa. Vi ska förvandla bytet till ett magiskt halsband. Åh, ett magiskt halsband. Följ mig. Det låter verkligen kul. Nu kom igen. Slå dig ner, Blippi. Åh, ja. Kommer du ihåg det här? Wow. Så spännande. Det första vi ska göra är att ta din skatt och ställa den mitt på brädan. Okej. Ja, kommer du ihåg allt det här? Som vi fick tidigare? Okej. Vi lägger den magiska skatten mitt på brädan där. Wow, en hajtand! Och den är guld. Okej. Sådär. Perfekt. Och sen ska vi ta dina färgglada pärlor och lägga dem på bägge sidor av brädan. Okej. Så vi tar de två stora röda pärlorna. Sen de två
stora blåa pärlorna. De två små blåa pärlorna. De två gröna små pärlorna. De två turkosa grönaktigt blåa pärlorna. De två gula pärlorna. Och sen, sist men inte minst, de två rosa pärlorna. Ha! Ha, sådär! Det är jättefint. Och nu är det dags att lägga till vår guldkedja. Ja, kommer du ihåg den där kedjan från tidigare? Den är av äkta guld. Wow, kolla på den! Den är så tung. Okej, vi lägger till den. Okej. Vi lägger en sån. Där, ja. Perfekt. Okej. Vad säger du om det? Det är underbart. Är du redo? Ja, ja. Låt oss få ditt halsband klart. Nu händer det! Kolla in! Oh. Wow! Det är ett halsband med magiska krafter! Så coolt! Flippy, jag vill att du provar det. Provar det? Det har magiska krafter. Jag undrar vad som kommer hända. Okej, nu kör vi. Oh, jag måste ta av mig hatten först. Okej, nu kör vi. Oh, vart tog jag vägen? Blippi. Blippi. Oh, det har gjort mig osynlig. Oh, det verkar så. Wow, det är så coolt. Det är definitivt magiskt. Vart tog jag vägen? Vet du vad? Ta av den så vi kan se dig. Okej, nu kör vi. Här är jag. Så fånigt. Det här var grymt. Och få göra det här magiska halsbandet på Kids Jewelry Heist i South Pasadena i Kalifornien. Nöjet var på vår sida. Hoppas du har haft en magisk dag. Bra jobbat, Lippi. Ja, och bra jobbat du med. Vi gjorde ett grymt jobb. Okej, nå. Vi ses snart. Ha det bra. Hej då. Hej, det är jag, Blippi. Och idag är vi på Tanaka-farmen i Irvine, Kalifornien. Tanaka-farmen, ja, det är en jordbruksgård där man kan plocka sina egna frukter och grönsaker. Ja, ingen mataffär idag inte. Idag är du och jag här på farmen. Nu kör vi! Wow, kolla bara. Det ser ut som en traktor med två vagnar. Häng med! Här på Tanaka-farmen kan man åka med traktorn på Tanaka-farmen-rundturen. Ska bli så kul! Åh, kolla! Hej, vem är du? Hej, jag är bonden Kenny. Oh, bonden Kenny, trevligt att träffas. Jag heter Blippi. Vad gör du här? Jag gör allt möjligt. Kör runt med traktorn så att du kan få en rundtur. Åh! Kan vi åka på rundturen? Visst, hoppa på bara. Okej, då kör vi! Ohohoho! Kolla! Jag är i ett morotsfält. Okej, vi kliver över. Du ser allt det här gröna, det är toppen av moroten. Ja, det äter man inte. Moroten är faktiskt nere i jorden. Det är därför det kallas för en rotfrukt. Okej, för att plocka moroten måste vi först hitta moroten. Vi drar tillbaka dem här. Wow, här var jättemycket. Ja, ser ni allt det där orangea? Ja, det är morötter. Men de sitter rätt hårt fast där nere. Så vi tar den här stora högaffeln. Wow! Det ser ut som en gaffel man äter med, fast mycket större. Och sen luckrar vi upp jorden. Wow! Och sen måste vi välja en morot. Oh, här har vi ju en. Wow! Kolla! Vi har en morot! Wow! Yeah! Vad coolt! Jag älskar morötter, de är orangea. Jag älskar att ha det i sallader och morotskaka och även i soppa. Mm, de är så smaskiga och de hjälper ögonen att se om natten. Wow! Rätt coolt! Oh,
Och det finns faktiskt djur som verkligen älskar att äta morötter. Kan du komma på vilket djur det är? Vi går och letar upp det. Vilken söt kanin. Titta, det är en söt kanin. Wow, den här kaninen heter Andy. Coolt. Jag undrar om Andy vill ha en av morötterna vi hittade. Varsågod, Andy. Andy kanske inte är så hungrig. Det är okej. Vi sätter ner Andy. Sådär. Okej, sådär, Andy. Wow, jag älskar kaniner. De är så mjuka. Hej, det här är jordnötssmör och den andra, den heter sylt. Åh, här har vi en till. Titta på dem. Åh, hej. Sådär, det är okej. Ja, wow. Ser du den här hönan? Det är en modern engelsk stridshöna. Ja, och de lägger faktiskt ägg. Fast de är så små. Ja, kolla bara. Hej, vad söt du är. Wow, coolt. Okej. Nu sätter vi ner jordnötssmör så hon kan äta lite mjölmaskar. Okej, sådär. Och följ mig hit. Jag har något jag vill visa dig. Wow, här borta, kolla. Har vi några ägg? Ja, hönor lägger ägg. Wow, vi har ett ägg. Två ägg. Tre ägg och fyra ägg. De här två är stora ägg och de här två är små ägg. Men de här två är inte värpta av den moderna engelska stridshönan. De är fortfarande för stora för de hönorna. Okej, vi lägger tillbaka äggen här och går och kollar in hönorna lite mer. De här hönorna gillar verkligen sin mat. Wow! Hej! Wow! Ser du de här? Det är morötter. Ja. De har färgen orange. Jag älskar färgen orange. Det är en av mina två favoritfärger. Wow, det här är lökar. Wow, vilken stor lök. Och kolla de här. Det är också lökar. Men de kallas salladslökar. Ja, de är lökar båda två. Men de ser väldigt olika ut. Wow, det här är romansallad. Jag älskar romansallad. Och det är nyttigt. Den är perfekt när man vill ha en sallad. Wow! Och det här är betor. Wow! Det här är gulbetor. Och det här är rödbetor. Oh, titta! Kolla in de här. Vad gulliga de är. Det här är rädisor. Ser du färgen? De är typ rosa, röda. Ja, jag gillar den här färgen. Wow! Kolla! Det är spenat. Den ligger i en låda. I en genomskinlig låda. Ja, spenat är grönt. Många av de här grönsakerna är gröna, verkar det som. Alltså, rädisorna. Jo, delen som man äter har en rosa-röd färg. Men här uppe, de här använder sig av fotosyntes för att få rädisan att växa. Och de är gröna. Men man äter inte den delen. Wow, grönkål. Du borde pröva kålchips någon gång. Ja, det är som vanliga chips, fast nyttigare. Wow! Är det här trumpinnar? Nej, det är sockerrör. Wow! Det är så sött! Wow! Japansk aubergine! Wow! De här är lila. En väldigt mörk lila. Wow, så coolt. Och nyttigt. Och här har vi grön selleri. Och vi har blomkål. Vi får inte glömma sommarsquashen. Ja! Wow,
Och så har vi lite grön paprika. Ja, och bredvid ligger röd paprika. Kolla bara. Ja, röd, grön, röd, grön. Vi lägger tillbaka de här borta. Och sist men inte minst har vi majskolvar. Jag älskar majs. Okej, Blippi, vi är framme. Ja, ja! Vad kul det ska bli! Wow! Jag undrar vad det här är för mat. Okej, vi kollar. Kom igen! Vi kan gå ner längs den här fåran. Okej, den här. Då kör vi. Wow! Vad är det här? Det är vattenmeloner. Vattenmeloner? Wow, det verkar finnas två sorter. Ja, det finns de här små runda, det är gula vattenmeloner. Okej. Och de där stora avlånga är röda vattenmeloner med frön. Wow, kan vi plocka ett par stycken? Ja, vi hittar några vi kan plocka. Okej. Vad sägs om den här gula precis här mitten? Vad tror du? Den här? Ja. Okej, hur gör man? Ta den bara. Oh, wow, så jag gjorde det. När den är färdig så lossnar den bara. Wow, kolla på den. Så den här vattenmelonen är en cirkel. Eller en svärd. Okej, då så. Okej, då går jag och tar en röd. Okay. Wow, vilken stor vattenmelon. Wow, vad är det här för form? Det ser ut som en svärd tycker jag. Ja, som en avlång svärd. Eller en oval. Okej, så kan vi lägga ner dem här? Ja. Okej, wow. De här är så fina. Okej. Så, det här är en vanlig vattenmelon. Och vi vet vilken färg den har inuti. Men vi borde skära upp den för att kolla, för eller hur? Se hur den ser ut. Wow. Ja, grön på utsidan och rödrosaaktig röd på insidan. Wow, ser du fröna? Det finns svarta frön och vita frön. Wow, okej. Men den här vattenmelonen såg ju lite annorlunda ut. Vad är det som är annorlunda med den? Den har bara gult fruktkött inuti. Ah, såklart. Ja, för den heter ju gul vattenmelon. Kan vi skära upp den? Ja, vi skär upp den och tittar. När de är mogna går de jättelätt att skära upp. Ja. Wow! Jag har aldrig sett en sån här vattenmelon förut. Titta, den här är ju gul. Wow! Okej, vi jämför dem. Gul, röd. Gul, röd. Båda är jättegoda. Wow! Nu kollar vi hur det smakar. Mm, sött och gott. Jag älskar hur gul vattenmelon smakar. Vilken är din favoritfärg på vattenmelon? Gul är min favorit. Den smakar lite annorlunda, men den är väldigt god. Ja, det kan jag lova dig. Den här smakar jättegott. Vill du smaka? Oh, jordgubbe! Jordgubbar är så gott. Nu går vi och plockar lite jordgubbar. Okej, ser du min behållare? Den kallas för en mussellåda. Jaha! Vet du vad en mussla är? Jo, musslor är skaldjur. Och den här ser ut som en sån. Okej, nu plockar vi 20 jordgubbar. Wow, vad många jordgubbar. Okej, beredd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow, 8. 9, 10 jordgubbar. Okej, nu är vi halvvägs. 11, 12. Minus 1, 11, jaja. 12, 13, 14, 15, 16, 17, snart klara, 18, 19, den sista, 20. 20 jordgubbar i vår mussellåda. Bra jobbat!
Wow! Vad är det här för växter? Jag har aldrig sett såna förut. Wow! Kolla på dem, vad långa de är. Ser nästan ut som majsskälkar. Men jag vet att det inte är majsskälkar. Wow! Ha! Wow! Wow! Den träffar mig nästan. Nu stannar vi. Okej, Blippi, nu är vi framme vid Sockerrörsgatan. Sockerrörsgatan? Hörde du? Åh, då måste det vara det de är. Sockerrör. Wow! Okej. Så, bonden Kenny, vad gör vi nu? Vi ska hugga ner några sockerrör. Okej. Wow. Det här är alltså sockerrör. Vi letar fram en fin skälk. Wow. Wow, vilken vass kniv. Han bara högg ner den. Wow, vad använder man sockerrör till? Man kan bara suga på dem, men man kan också pressa dem och göra juice av dem. Oh! Och laga mat med dem. Är det där man gör socker av? Ja. Wow! Av sockerrör gör man socker! Wow! Okej? Okay? Wow! Kolla! Så oftast skär man bara bort skalet och tugga på det som finns inuti. Wow! Så man kan tugga på det där? Ja. Okej. Wow. Och alltid när man använder kniv måste man vara jätteförsiktig. Eller hur, vuxna? Och det är bara vuxna som får använda kniv. Oh, okej. Det där ser smaskigt ut. Du kan tugga där på änden. Okej, vi prövar. Mm. Mm. Jag älskar sockerrör. Wow, kolla. Wow, vilken monstruös växt. Och det är faktiskt en blomma. Det här är en jättestor blomma. Och den här blomman heter solros. Wow, vet du varför den heter solros? Ja, för att den ser ut som solen. Wow, wow. Och solrosor producerar frön. Smaskens. Solrosfrön är nyttigt. Ja, det har varit jätteroligt att få lära sig om frukter och grönsaker och frön tillsammans med dig på Tanaka-farmen i Irvine, Kalifornien. Ja, det här är slutet på den här videon. Men om du vill se flera av mina videos är det bara att söka på mitt namn. Stava till mitt namn med mig. Beredd? B-L-I-P-P-I. Blippi! Bra jobbat! Okej, vi ses! Hej då! Yeah! Schysst musik! Woohoo! Hej! Det är jag, Blippi! Och jag diggade bara till lite musik. Men kolla här! Ser du det här? Det här är min batiktröja. Och idag ska du och jag göra en batiktröja. Wow! Vad färgglad den är! Vi gör en lista på alla färgerna. Överst har vi färgen blå. Ja, och under den ser det ut som att det är färgen rosa. Eller röd. Rödrosa. Och sen har vi gul som färgen på solen. Sen har vi orange längst ner. Ser du? Wow! Den här tröjan är så häftig. Okej, nu går vi och hämtar lite grejer så att vi kan göra vår helt egna batiktröja. Woo! Wow! Kolla! Vi har allt material och det vi behöver för att göra vår batiktröja. Okej, vi behöver inte den här för vi kommer ju göra en. Så först börjar man med en vit t-shirt. Ja, som den här, ser du? Och sen tar man en färg. Ja, får se. En textilfärg. Det här är en orange textilfärg.
Den här är röd. Den här är blå. Den här är lila. Och den här är gul. Och sen har vi några gummisnoddar som vi ska sätta runt tröjan riktigt tajt. Sen sprutar man på färgen på den. Men man måste ha handskar på sig. Annars får man fläckar på händerna. Det vill jag inte ha. Och sen har vi en påse till senare. Jag kommer att visa dig vad vi ska ha den till. Och vatten. Okej, okay. Så det första vi ska göra är att blöta tröjan. Precis så där. Vi ser till att den blir ordentligt blöt. Wow. Vattnet är jättekallt. Okej, okay. Krama ur vattnet. Wow. Vad starka vi är. Okej, okay. Och sen lägger vi ut t-shirten på bordet. Ja. Och det coola med batik är att man kan göra så många olika mönster. Och allt handlar om hur man vrider och knycklar ihop tröjan och spänner gummisnoddarna runt den. Så vi gör en virvel. Jag älskar virvlar. Ja, lite som en mjukglass. Jag älskar mjukglass också. Okej, okay. Så där. Man bara vrider den, skruvar den. Perfekt. Wow, det ska bli så spännande att välja färgerna. Okej, okay. Så där ja. Nu har vi en ordentligt ihopkramad tröja. Man kan knyckla ihop den också, men jag valde att vrida den. Sen tar man de här gummisnoddarna och sätter dem längst upp och längst ner på tröjan. Så här. Ja. Och den här vita tröjan kommer att bli så färgglad. Okej. Okay. Det var två gummisnoddar. Nu har vi tre gummisnoddar. Perfekt. Det här ser jättebra ut. Och sen tar vi den fjärde gummisnodden. Wow. Kan du räkna till fyra med mig? Beredd? Ett. Två. Tre. Fyra. Bra jobbat. Okej, okay, nu ska vi välja färgerna. Men kom ihåg. Vi tar först på handskarna. Okej, okay, nu kör vi. En handske. Två handskar. En, två. Okej, okay, få se. Vi har en massa färger. Jag vet. Jag tror att jag väljer två färger. Mina två favoritfärger. Vet du vilka färger det är? Ja, det tror jag nog. Ja, blå och orange. Okej, okay, här har vi de två färgerna. Sen tar vi av locken. Och sen får man spruta på färgerna precis som man vill. Jag kommer att spruta lite blått där. Jag hoppar över lite och sprutar lite blått där. Vad säger som lite blått där? Och lite blått där. Wow. Tröjan var helt vit. Men vad har den nu för färger? Ja, den har två färger. Blå och vit. Okej, okay. Vi tar på lite till. Wee, wee, wee. Okej. Okay. Och sen den andra färgen, som jag sa, är orange. Så vi sprutar på det vita så att det blir riktigt orange. Så där ja. Wow, det här går så bra. Så där. Perfekt. Wow, fantastiskt. Wow, det här ser så bra ut. Ser du? Vi har blå och orange. Okej, okay, vi lägger ner den. Och nu tar man den stora plastpåsen och lägger ner tröjan i den. Och stänger den. Och nu får vi vänta. Man måste ha den här i åtminstone 6 timmar. Man kan till och med ha den där i 24 timmar om man vill det.
Ju längre man har den i påsen, desto mörkare och starkare blir färgerna. Jag ska nog vänta i 8 timmar. Så. Nu väntar vi. Vi har nästan väntat klart. Men jag tycker att vi borde blanda 2 färger och se vilken färg det blir. Först tar vi den blå. Wow! Ser du? Wow! Så häftigt! Wow! Blått vatten. Sen tar vi, vad säger som röd? Förhoppningsvis spiller jag inte på händerna, för jag har inga handskar på mig längre. Okej, nu kör vi! Blå och röd. Wow! Vad är det där för färg? Jag har min blandtång här. Wow! Ja, blå och röd bildar färgen lila. Wow, det är lite mer rött i den. Wow, nu blev det mörklila. Wow, vad kul. Okej, jag tror att vår t-shirt har varit i påsen tillräckligt länge. Det har gått ungefär, ja, massor av timmar. Så nu tar jag den här till handfatet. Tar av gummisnoddarna och sköljer av den. Och sen lägger jag den i torktumlaren. Jag är strax tillbaka, okej? Okay? Wow! Oh, vad häftigt! Vår tröja är färdig! Wow! Okej, okay. Här är den! Ser du? Wow! Ja, den är blå och orange! Ser du vad jag... vreden någonstans. Ungefär där. Wow, vad coolt. Dags att prova den. Wow, visst blev jag fin. Det där var så häftigt. Jag älskar att göra batiktröjor. Jag älskar verkligen batiktröjor. Wow! Nu kan du kanske göra din egen batiktröja där hemma. Det ska bli så kul att se vad du skapar för något. Okej, men det här var slutet på den här videon. Men om du vill se fler av mina videos behöver du bara söka på mitt namn. Vill du stava det med mig? B-L-I-P-E-P-I. Blippi! Bra jobbat! Okej, vi ses senare! Woho! Hej! Det är jag, Blippi! Och jag höll just på att slå några sköna takter på den här skålen. Gillar du det? Det var kul. Men du, nej, idag ska vi inte lära oss om takter. Vi ska lära oss om, ja, hur man gör lera. Ja, titta här! Titta hur många fina färger jag har. Wow! Titta! De är så kul att leka med. Och man kan knåda den och göra saker med den. Titta! Jag gjorde just en baseball. Wow! Okej, vi tittar på alla färger. Vi har orange, vit, blå, lila, grön, röd, svart och ljusblå. Wow! Och idag så ska du och jag göra sån här lera. Ja, med det här receptet kan du göra den här hemma med en vuxen. Just det! Och sen när du har gjort det så kan du platta till den så här. Och sen tar du en av dem här och... Och sen kan du klippa ut den. Wow! Sen kanske vi kan bokstavera några ord tillsammans. Och vi kanske kan bygga ett flygplan tillsammans. Wow, det här kommer bli så kul. Okej, så det första vi ska göra nu är att ta fram alla ingredienser till leran. Ja, så där. Och jag har redan tagit fram receptet. Först behöver vi en skål. Och om jag var du så skulle jag nog... Ja, jag skulle be en vuxen att hjälpa mig. För det här kan bli riktigt kladdigt. Och det är en väldig massa ingredienser. Ja, okej. Så först ska vi hälla i en kopp med mjöl. Wow.
Okej, vi tar av locket. Så där. Och det behöver inte vara exakt. Så det här är en kopp med mjöl. I med det. Oh. Wow. Det här är en bra grund för leran som vi gör. Okej, så. Få se. En fjärdedels kopp med salt. Okej, det börjar faktiskt redan bli väldigt stökigt. Okej, en fjärdedels kopp. Och sen så tar vi fram saltet här. Sådär. Perfekt, är du med? 3, 2, 1! Wow! Perfekt! Okej. Så då ska jag bara stänga den här. Så. Och sen ska vi ha en tesked med renad vinsten. Vilket fånigt namn! Bara för kul! Renad vinsten! En tesked. Ja, de är så många. Okej, här är den. En tesked. Och så i med det. Och så ska vi röra ihop allt det här alldeles strax. Men först så ska vi ha i de andra ingredienserna. Och sen ska vi ta en halv matsked med olja. Okej. Wow. Det är nu som det kan bli rätt så kladdigt. Okej. Perfekt. Okej. Och så på med locket. Så att vi inte spiller ut det där. Det skulle inte vara populärt. Okej. Och sen så tar vi en halv kopp med H2O. Vet du vad H2O betyder? Just det. Ah, vatten. Jag älskar vatten. Okej, en halv kopp. Perfekt. Okej. Åh, nej, titta. Jag glömde sätta på locket till mjölet. Det är nog bäst vi gör det. Okej, nu ställer vi undan allt det här åt sidan. För nu är det dags att röra ihop det här. En sak till först. Vi ska ha i lite färg. Och du kan göra vilken färg du vill. Men vad vi ska göra, även om vi redan har en grön lera, så tycker jag att vi ska göra en annan grön. Fast den här kommer att bli lite ljusare. Så vi öppnar det här och har i lite grönt. Jag vet inte hur mycket man ska ha i, men det ser ut att vara en del. Och sen så ska jag också blanda i lite gult här i. Ja, det kommer att göra det lite mer ljusgrönt. Och på med korken. Wow, det där var ett kul recept att följa. Men nu ska jag röra ihop det här. Wow, det ser så fint ut. Wow. Ser du? Wow. Okej, jag fortsätter att röra. Ja! Vi är klara! Wow! Kolla in! Wow! Wow! Hemgjord lera! Wow! Vilken fin grön färg vi gjort! Bra jobbat! Jag undrar vilken färg du kommer att röra ihop när du testar det här hemma. Då är det dags att börja jobba med det här. Det här blir så kul! Man kan faktiskt banka den här platt. Kolla in här! Var tog den vägen? Så fånigt. Okej, vi drar av den. Wow, perfekt. Okej, nu kan vi ta de här. Ja, de är som kakformar. Men det här är definitivt inte kakor som vi gör här. Jag skulle aldrig äta det här. Okej, då så. Så, kommer du ihåg det här flygplanet? Kolla in! Okej, nu så trycker vi ner den. Åh, titta! Vi har skurit ut ett flygplan.
Men först så trycker vi ut den här. Wow. Ja! Det här blev ju jättefint! Wow! Okej, jag lägger ner flygplanet där. Så, vi tar fram alla färger som vi har här. Så, och sen så ser vi vad vi kan göra tillsammans. Okej, så vi lägger tillbaka den där. Och så har vi flygplanet där. Vad har vi mer? Vi har bokstäver. Vi har... Ooh, en hund! Har du lust att leka hund med mig? Är du med? Puff, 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 puff. Wow! Hundar är så söta. Okej, vi gör en blå hund. Det låter rätt fånigt, eller hur? Okej, men du vet hur man gör. Tryck ut leran så att den blir platt. Okej, då kör vi. Okej, vi trycker ner den. Så där. Wow, kolla in den där. Vi tar bort sidorna. Wow, och nu? Oh! Så fånigt, titta, vad är det här? Ja, det är en liten vovve. Okej, vi ska rädda dig. Vi lägger dig där. Perfekt, okej. En vovve. Åh, ett flygplan. Perfekt. Oh! Ja, jag ser att vi har några bokstäver här. Vi kan stava ett ord. Okej, här har vi ett B, ett P, ett I, ett L. Ett B, ett P, ett I och ett L. Vilket ord finns det som har de bokstäverna i sig? Ett B, ett P, ett I och ett L. Jag vet! Ja, mitt namn! Blippi! Ja, vi kan faktiskt stava hela mitt namn med bara de här fyra bokstäverna. Titta, vi gör så här. Vi tar ett B, ett L, ett I. Sen tar vi två P:n och sen så tar vi ett I till. Perfekt! Okej, nu kör vi! Okej, först behöver vi lite färger. Så vi tar den här blå färgen. Ja, så där. Så gör vi ett B. Så där. Perfekt. Wow, det här kommer bli så coolt. Ja, om du har bokstäver där hemma så kanske du kan stava ditt namn. Okej, så nu tar vi lite lila. Okej. Och så har vi ett blått B. Här. Ja! Wow! Okej, och sen har vi ett L. Okej, ett fint litet L så där. Ja. Så B, L, sen behöver vi ett I. Vad tycker du om det där då? Ja! Wow! Okej. B, L, I. Ja! B, L, I. Vad är nästa bokstav? Just det! P! Och det är två stycken. Nu tar vi en av mina två favoritfärger. Ja! Färgen orange. L-I. P. Vi behöver ett P till. Och nu tar vi färgen svart. Det här är så kul! Och det känns så häftigt att hålla på med. Oh, ett P till. Ja! Så vi har... Så där. Vi har B-L-I. P-P. Vad är nästa bokstav? B-L-I-P-P-P.
Just det, i! Och nu tar vi den här ljusröda färgen. Okej, då kör vi. B-L-I-P-P-I. Så där ja. Oh, hur ser det där ut då? B-L-I-P-P-I. Ja, bra jobbat! Okej, vad bra. Vi lägger dem här borta med hunden och flygplanet. Så där ja. Okej, så vi tar och gör en sak till. Ja, eftersom vi har alla de här figurerna och kakformarna så kan vi ju faktiskt använda några till. Vi kan göra en stjärna. Vi kan göra ett hjärta. Vi kan göra... oh, en fjäril. Ja. Eller så kan vi använda andra verktyg. Ja, som den här skeden eller gaffeln. Ja, titta här. Du ser, man kan använda gaffeln och... ja, låtsas att man är ute i trädgården. Ja, vi måste luckra upp jorden så här så att vi kan plantera växter sen. Wow! Men jag stökar verkligen till med alla de här små bitarna. Titta här! Det här är ett bra knep som jag har lärt mig. Du ser, man kan faktiskt plocka upp mycket av de här små bitarna genom att banka på dem. Ja, det är faktiskt rätt kul. Okej, men titta här. Ja, vi har inte använt den här gröna färgen än. Så, vi tar skeden och skopar upp så här. Och även om det är en halv cirkel så går vi hela varvet runt. Och då kan man faktiskt lyckas skopa upp en hel cirkel. Ja, vi provar. Beredd? Ja, titta. Så där ja. Wow, titta. Det är som en cirkel. Wow. Och sen kan man ta den med händerna och rulla den så här. Ja, som en basketboll. Det var fånigt. Det har varit jättekul att göra den här leran med dig. Tyckte du det var kul att göra leran med mig? Ja! Och det var verkligen kul att använda de här kakformarna och skära ut leran med. Vi har gjort ett flygplan. Ja. Och en hund. Och mitt namn, Blippi. Men nu är det slut på den här videon. Men om du vill se fler videos så behöver du bara söka på mitt namn. Ska vi bokstavera mitt namn? Beredd? B. O. L. I. P. P. I. Blippi! Okej, tack så mycket för att du är min vän. Vi ses snart. Hej då! Hej! Det är jag, Blippi. Jag är bara ute på en promenad. Du, har du märkt att marken är alldeles blöt? Ja, det måste ha regnat här nyligen. Idag kanske du och jag ska lära oss om regn. Väder, regnbågar och promenader. Wow. Wow. Väder kan verkligen vara oförutsägbart. Ja, om det är soligt behöver man kanske ett linne. Om det är kallt behöver man kanske en toppluva. Men om det ska börja regna är det verkligen bäst att ta på sig regnkläder. Wohohoho! Kolla! Ja, jag har på mig min regnjacka. Wow, den är helt vattentät. Så även om det öser ner massor av regn så kommer jag hålla mig jättetorr. Och jag har på mig mina matchande byxor också. Vilken färg har mina regnkläder? Ja, det är färgen gul. Precis som solen. Var är solen? Jag vet inte. Men du, kolla in mina stövlar. Ja! Jag har på mig svarta gummistövlar. Ja! Och jag behöver en till sak. Ja! Häng med så hittar vi ett paraply. Okej, jag sätter på mig huvan. Wow! Nu börjar det verkligen regna.
Okej. Kolla! Ett orange paraply! Vi öppnar det. Nu är det inget regn alls som träffar mig. Wow. Okej. Vi lägger undan det här. Vad är det här för något? Ja, det första paraplyet var väldigt litet. Och det här... Wow! Är så... stort! Wow! Kolla! Wow! Vilka färger har det här paraplyet? Ja! Blått och vitt! Okej. Nu lägger jag ner det innan jag blåser bort. Okej. Och nästa paraply. Wow! Kolla! Ett till stort paraply. Färgerna på det här paraplyet är... Det stormar ordentligt! Det är vitt och grönt! Häng med! Wow! Jag älskar regn! Det coola med regnkläder är att man kan plaska i pölar och små bäckar som bildats av regnet utan att ens bli blöt! Du! Kolla! Kolla här borta! Wow! Ser du det här? Det här är min regnsamlare. Jag ställde ut den tidigare, innan det började regna. Sen samlade jag massa regn inne i den här. Ser du hur mycket det är? Ja, ungefär 2 tum. Det är lite över 5 centimeter regn. Wow, det var mycket regn. Okej, nu häller jag tillbaka det. Ja, ut på vår planet jorden. För det är bra för planeten att regnet faller ner på den. Det gör alla växterna fuktiga och våra hav fulla av vatten. Haha! Woho! Hej! Kolla här! Ja, det här är min regnbågskikare. Ja, visst är den cool? Ja, den är regnbågsfärgad. Har du sett en regnbåge förut? Ja, de gillar att titta fram när det har regnat. Ja, en regnbåge är en båge av färger som har skapats av ljus och vatten. Få se om vi kan hitta en. En regnbåge! En dubbel regnbåge! Helt makalös! Och till och med en trippelregnbåge! Sen undrat, var kommer regnet ifrån? Jo, det ska jag berätta. Okej, vi börjar med vatten i en damm. Eller en bäck. Eller i havet. Ja, vatten är en vätska på de ställena. Och sen börjar vattnet att förångas. Ja, förångning är när vattnet blir små, små partiklar och flyger upp i luften. Ja, det blir till ånga. Svävar upp i luften och blir sen till moln.
Ja! Molnen är så häftiga! Wow! Kolla det där molnet! Det molnet ser ut som en gris. Och kolla det där molnet! Det ser ut som en T-rex. Wow! Sen börjar all den här vattenångan komma närmare och närmare och närmare. Ja, och sen börjar molnen bli till flytande vatten igen. Ja, och då börjar det regna. Ja, det regnar! Och sen bildas det pölar och bäckar och dammar. Och så rinner vattnet tillbaka ner i havet igen. Och sen går det runt och runt igen och igen! Wow! Vattnets kretslopp är så häftigt! Woohoo! Dagens väderprognos. Soligt på morgonen. Följt av regnstorm på eftermiddagen. Glöm inte paraplyet. Härlig morgon, soligt och så. Vita moln och himlen är blå. Men sen blir det visst grått, börjar dugga så smått. Det börjar visst regna och allt blir vått. Väder, väder, så olika väder. Som soliga och härliga och varma dagar. Väder, väder, så olika väder. Som blåsiga och regniga och kalla dagar. Blixtnedslag och åskans dån. Ovädret kommer långt bort ifrån. Virvelvind, orkan och storm. Vädrets fara är ibland enorm. Väder, väder, så olika väder. Som soliga och härliga och varma dagar. Väder, väder, så olika väder. Som blåsiga och regniga och kalla dagar. När det är riktigt, riktigt kallt faller snöflingor från skyn. Allting blir tyst och allt täcks av vit snö. Åh, det har slutat regna och solen skiner igen. Slutet på den här videon. Men om du vill se flera av mina videos så behöver du bara söka på mitt namn. Vill du stava det med mig? Beredd? B-L-I-P-P-I. Blippi! Bra jobbat! Okej, okay. Ses senare! Hej då! Så mycket att lära sig. Sväng med och följ med mig. Blippi! Hej! Det är jag, Blippi. Jag är ute på en promenad. Ja, jag går bara omkring och njuter av att vara ute. Du, titta där! Ser du den där stora gula skylten? Ja, det där är en vägskylt. Ja, det finns en väldig massa vägskyltar där det finns vägar. Ja, och ser du den där? Ja, det är två människor med en pil som pekar neråt. Och den pekar neråt mot det där. Det är ett övergångsställe där vi kan gå över vägen säkert. Kom! Okej, kom igen! Innan man går över en väg... Ja, säkerheten måste komma först. Vi ska titta åt båda hållen för att se att det inte kommer några bilar. Okej, okay. Är du med nu? Så. Okej, okay. Inga bilar som kommer. Ja,
vi går och tittar på fler skyltar. Kolla in alla de här vägskyltarna bakom mig. Wow, kom. Åh, wow. Titta på den här. Vilka två färger har den här vägskylten? Just det, gul och svart. Ja, den ser ut lite som en humla. Visst är det intressant att den här vägskylten inte har några ord eller bokstäver på sig? Jag vet, det tycker jag med. Men det här betyder varning. Ja, om man ser den här, då ska man vara väldigt vaksam. Oj! Här är många bokstäver och ord. Det står parkeringsförbud dygnet runt. Ja, parkeringsförbud dygnet runt. Det betyder att om du kommer med bil, eller kanske med cykel, så ska du inte parkera om den här skylten står där. Och ser du den här skylten här? Ja, den här. Ja, det är symbolen för parkering förbjuden. Så de här skyltarna betyder egentligen precis samma sak. Wow! Titta på den här! Wow! De använder den här skylten nära ställen som folk ska till. Som vid en affär så kan den här skylten stå nära och bra till. För om man har ett parkeringstillstånd för rörelsehindrade så får man parkera på den här platsen. Wow! Återvändsgränd! Wow. Kolla in! Ja, den här skylten, det är en återvändsgränd skylt. Det betyder att den här vägen som du ser här bakom, ja, den kommer att ta slut. Vilket betyder att du måste vända om du sitter i en bil eller om du går. Annars hamnar du bland en massa hus. Så jag tror jag går åt det här hållet. Vänta lite nu. Vad betyder den här skylten? Tillträde förbjudet. Ja, det betyder att man inte får gå ditåt. Nej. Ser du? Om jag vill gå dit bort så får jag antagligen gå runt området. Nå, då går vi. Wow! Titta på den här. Du, vilka två färger är det här? Just det. Svart och vitt. Wow! Och det står övergångsställe. Det betyder, ja, att det antagligen är många människor som går i närheten av den här skylten. Ja, speciellt om man kör måste man vara uppmärksam på fotgängare. Ja, det betyder folk som går. Wow! Kolla in! Det är en pil. Den här pekar bara åt vilket håll man ska gå. Man kanske följer en led? Ja, om den pekar hitåt borde man antagligen gå hitåt. Men om den pekar ditåt? Woho! Wow! Vilken färg har den här? Ja, vit och brun. Och det står området stängt vid skymningen. Ja, vet du vad skymningen är? Ja, det är när solen är på väg ner och det är på väg att bli natt. Och så har vi gryningen som är motsatsen. Det är när solen går upp och kuckeligu! Det är morgon! Så det här området är stängt. Man får inte vara där i skymningen. Sovdags! Wow, två skyltar till! Wow, de här skyltarna börjar bli stora. Hastighetsgräns. 1-5. 1-5? Ja, där jag bor är 1-5. Det är 15 miles i timmen. Men det kanske är 15 kilometer i timmen om man inte bor där jag bor. Nå, det är en hastighetsgräns. Man får köra i 15 eller lägre. Så man kan köra i 15, 14, 13, 12,
11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Får man köra i 16? Nix. Hastighetsgräns 15 eller lägre. Wow! Sist men inte minst. Wow! Ja, en stoppskylt. Titta hur stor den här stoppskylten är. Wow! Jag trodde inte den skulle vara så här stor på nära håll. Wow! Hur stavar man till stopp på engelska? S T O P. Stopp! Ja! Och vet du vad stopp betyder? Ja, det betyder stanna. Ja, vi säger att du går. Eller att du kör. Och så ser du stoppskylten. Och då stannar du. Och när du har stannat kan du köra igen. Ja, det var en rolig lek. Vi sätter på lite musik. Och när vi ser den där stoppskylten, ja, då slutar vi upp med det vi gör. Men innan dess så ska vi dansa. Kom igen! Wow, det har verkligen varit roligt att lära sig om alla de här vägskyltarna tillsammans med dig. Tyckte du det var kul med vägskyltar? Ja, det är så bra att de säger vad man ska göra, var man än kommer. Nå, då var det slut på det här avsnittet. Men om du vill se fler videos från mig så behöver du bara söka på mitt namn. Ska vi bokstavera mitt namn? B-L-I-P-P-I. Blippi! Snyggt jobbat! Okej, stopp! Kör! Jag älskar min sportbil, kan köra dagen lång. På med bältet och sen kör jag gasen i botten och drar igång. Jag är ute ur stan rätt snart. Ett lätt tryck med foten ger en härlig fart. Vi kan ge oss ut igen och igen. Och vilken häftig sportbil sen. Dörren öppnas upp mot himmelen. Vilket roligt sätt att ta sig in. Nu låter vi däcken rulla. Jag älskar min sportbil, kan köra dagen lång. Har en motor som får den att rulla, ger den fart. Tanka på med bensin och kör iväg. Kolla in vilken blank kaross. Lyktorna lyser upp vägen för oss. Tänk att fyra hjul kan vara så kul. Jag vill låta däcken rulla. Jag älskar min sportbil, kan köra dagen lång. På med bältet och sen kör jag gasen i botten och drar igång. För det känns så bra med vind i mitt hår. Här i min sportbil är hela världen vår. Det är jag, Blippi! Jag står här tillsammans med alla de här bubblorna. Wow! Jag älskar verkligen bubblor. Gör du?
Ja, visst. Nå, i det här avsnittet ska du och jag träffa en som är riktigt cool och vet massor om bubblor. Är du redo? Kom då! Wow! Det är så grymt! Tack, Blippi! Oh, vänta, vem är du? Jag är bubbelologen Megan. Bubbelolog? Vad är det för något? Jag gör alla typer av bubblor. Oh, bubblor! Jag älskar bubblor! Kan du visa mig en? Visst, jag gör stora bubblor. Wow! Snacka om stor bubbla! Och jag gör små bubblor med. Kan du? Mm. Vad spännande! Wow! Titta, det där är små bubblor! Megan har just gjort stora bubblor och små bubblor. Åh, det här är så coolt! Får jag prova? Självklart! Oh, okej. Okay. Hur gör jag? Börja med att välja en bubbelstav du vill ha. Okej. Okay. Vad sägs om den här? Wow, den här har en stor cirkel. Hallå! Okej, okay, och sen? Jo, du bara stoppar ner den helt så här i bubbelblandningen. Okej. Okay. Och se till att den blir riktigt blöt. Okej. Okay. Så. Sen tar du upp den och vevar runt med den. Wow! Det där är helt grymt! Min tur! 3, 2, 1! Wow! Den sprack! En gång till! 3, 2, 1! Wow! Jag gjorde det igen! Det här är så kul! Wow! Det där är en liten bubbla! Wow! Jag älskar att göra bubblor! Pang! Det är så kul att all den här utrustningen är så färgglad! Oh, som den här! Det här, det är färgen gul och grön! Den här är röd och blå! Wow, det är så coolt! Jag älskar färger! Ja, och la du märke till när vi gjorde bubblor här tidigare? Att man kan se alla möjliga sorters färger i bubblan. Just det! Jag ser det! Det ser ut lite som en regnbåge. Hur funkar det? Ja, precis! Jo, när ljuset lyser på bubblan så bryts det. Och det är det som gör att man ser regnbågens alla färger. Wow! Jag älskar regnbågar. Vet du vad regnbågen har för färger? Visst gör jag det! Den är röd, orange, gul, grön, blå, indigoblå och violett. Woho! Färger, regnbågar och bubblor! Wow! Den här staven har en triangel. Den här staven har en stjärna. Den här staven har en fyrkant. Den här staven har ett hjärta. Och den här staven har en blomma. Lade du märke till att alla bubblorna som vi gjorde var cirkelformade? Var de? Varför det? För att oavsett vilken form man använder så kommer en bubbla alltid vara cirkelformad eftersom en cirkel är den mest effektiva formen en bubbla kan ha. Wow, det låter rimligt. Det är så coolt. Men vänta lite. Om man inte använder bubbelmagi förstås. Vi ses sen! Hej då! Wow! Wow! Du, jag har en speciell bubbla åt dig. Har du? Vad menar du med speciell? Jo, jag kan göra en insektsbubbla. Wow, kan du? Vad då för insekt? Jag ger några ledtrådar. Okej, okay, jag är redo. Få se, den gillar att krypa på marken. Okej. Okay. Och den gillar grönsaker. Hmm.
Jag gillar grönsaker. Och så går den igenom en förvandling senare i livet. En förvandling? Jag vet vilken insekt det är. Ja, det är en fjärilslarv. Du tog den, Blippi. Okej, den bubblan vill jag se. Okej, så först behöver jag min blåa cirkelstav och mitt gula strå. Wow. Oj. Perfekt. Wow. Så vad du gör är att lägga en cirkelbubbla på den andra cirkelbubblan. Just det. Wow. En cirkelbubbla till. Så har vi tre cirkelbubblor som sitter ihop. En, två, tre. Fyra. Wow. Och där är en till. Fem cirkel. Nej, fyra cirkelbubblor nu. Vad coolt. Åh, jag tycker fjärilslarver är så häftiga för de går igenom en förvandling. Ja, jag vet vilken insekt den förvandlas till. Ja, efter förvandlingen så blir de fjärilar. Nu kör vi! Woho! Fjärilsbubblor! Fjärilslarvsbubblor! Woho! Wow! Kolla in, det är en molnbubbla! Får jag panga den? Självklart! Nu kör vi! Oh. Jag älskar att panga bubblor! Vi har lärt oss massor om bubblor idag. Vi har lärt oss om färgerna på stavarna, om färgerna på bubblorna själva, stavarnas former. Vi har till och med lärt oss att vissa saker kan vara stora och vissa väldigt små. Och så får vi inte glömma de där gulliga små insekterna. Men vad är det här? Wow! Ja, jag har en jättestor bubbelstav till dig. Wow! Jag älskar stora bubblor. Hur gör man? Det är en överraskning. Okej, okay. Jag älskar överraskningar. Men först vill jag att du ska ställa dig där mitt i den. Okej. Okay. Och så blundar du. Okej. Okay. Nu kan du titta. Wow! Kolla in! Jag är inne i en bubbla. Wow! Det är helt grymt. Kan vi göra en gång till? Självklart. Okej, okay. Nu kör vi. Wow! Jag simmar i en bubbla! Whee! Wow!
i regnbågsbollen. Wow, en regnbågsboll! Vi ser hur den funkar! Okej, först ska man öppna den. Wow! Och sen snurrar man den. Wow! Det gör så många bubblor! Och jag antar att man kallar den för regnbågsboll för att den har en massa färger, eller hur? Just det! No, tack så hemskt mycket för att du har lärt oss om bubblor idag, Megan. Och tack själv för att jag fick vara med. Häftigt. Ja, vi ses. Hej då. Jag dansar som en bubbla. Wow. Bam. Det här har varit så kul att lära sig om bubblor med dig. Och former och färger, storlekar och insekter. Ja. Nu är det slut på det här avsnittet. Men om du vill se fler videos så behöver du bara söka på mitt namn. Ska vi bokstavera mitt namn? B-L-I-P-P-I. Blippi! Snyggt jobbat! Okej, vi ses snart!